En biobiljett kostar X kronor och en konsertbiljett kostar X plus 110 kronor. Fem biobiljetter kostar lika mycket som tre konservbiljetter. Vad kostar en konsertbiljett? Ställ upp en ekvation och lös ekvationen och besvara frågan. Okej, okay. så fem biobiljetter. Varje biobiljett kostar X. Så jag får här då 5 X är lika med tre konservbiljetter. 3 parentes x plus 110 och så ska jag lösa det här. 5x är lika med 3. Multiplicera in i parentesen så får jag 3x plus 330. Och sen så tar jag och subtraherar med 3x på båda sidor. Så får jag att två stycken x Är lika med 330. Så då ska jag ta och dividera 330 med 2. Så delar med 2 där. Delar med 2 där. Och det jag får fram här då det är att x är lika med 330 genom 2. Vad är det för någonting? Eh, 300 genom 2, det är 150. Och sen har jag 30 genom 2 som är 15. Så 150 plus 15, det blir 150. 65 kronor. Så X då det här 165 kronor. Det talar om att en biobiljett kostar 165 kronor. Och frågan var ju vad kostar en konsertbiljett? Så konservbiljett Det är ju då 165 adderat med 110. Så det är 275 kronor. Sådär. Så svar. En konsertbiljett kostar 275 kronor.